Nej, som sagt, det är skönt att vara i Skåne, för här kan jag ju prata i normal hastighet, och ni fattar. För jag är i Stockholm, då får man ta det lite lugnare. Förlåt, vad sa du? Här kan jag prata. För jag förstår ju stockholmska, till 99% ska jag säga. För att förra gången jag var där så var det liksom uppstod ett problem, för jag var tvungen att åka till sjukhuset i Stockholm. Och i Skåne så säger vi röntga. Att man röntgar någonting. Det säger de inte i Stockholm, det visste inte jag. Vet du vad de säger? Runka. Runka. Vad fan är det? Jag visste inte detta. Så ni kan fatta, chockade av ena läkaren. Tittat på mig och sa, ja Robin, jag tror jag måste runka dig. Va? Alltså jag är gift, vad som du vet alltså. Läkare tittar mig rakt in i ögonen. Ja, runkade. Det är en standardprocedur. Det går väldigt fort. Jo, det kan jag tänka mig alltså. Är det okej med läkarstudent tittar på mig och säger nej, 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 nej. Jag tror att fråga så kan du ta det från början? Hon bara, oh, hon blir sur. Oh, först ska man runka dig. Sen kommer jag skicka de bilderna. Bilder? Ska du ta bilder av detta också? Va fan? Till slut förstår jag vad hon menar, men det kändes ändå konstigt efteråt när jag skulle betala. Ute i kassan var en runkning. Det var 200 kronor, tack. De ringer en vecka senare. Du, det blev fel på dina runkbilder. Du måste magnetrunkas. Ja, visst, då åker in lite rör, så det är maskin som runkar av det.